Hej allihopa everybody och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till Subnautica Below Zero. Spelet som är exakt som Subnautica fast det är under nollan så att säga. Hoppas att ni gillar det första avsnittet, för det vet inte jag än, för jag spelar in det här avsnittet samma dag som jag spelar in det första avsnittet, för jag måste spela mer. Jag kan inte vänta på att spela mer, så därför kör vi ett till avsnitt direkt här. Jag ser dock att det är en pingvin som har dött här. Penguin, why are you dead? Vem har dödat dig? And why? Can I eat you? Varför gör jag så här? Nej, jag ska inte slicea mer på pingvinen. Jag tycker de är skitsöta. All right, så som jag sa i förra avsnittet så ska vi gå till emergency supply cache där borta. Men innan vi gör det så måste jag bara samla på mig lite vatten. Och varför gjorde du inte det innan avsnittet började, Martin Boom? Jo, för att det var ljust när jag började avsnittet och jag ville inte vänta på att det skulle bli mörkt och sen ljust igen. Om det skulle hända någonting i storyn. Så därför så startade jag när det var ljust. Och här har jag aldrig varit förut. Men nu är jag här, som vanligt. Så kan ni ju göra fanart till den här serien på hashtag MattimuFanart. Eller lägga upp fanarten i min Discord. Det finns länk i beskrivningen. Så kanske det är din fanart som kommer med i början av nästa avsnitt. Och som jag sa i första avsnittet också så kommer vi göra en Wall of Fame i den här serien. Och vet ni inte vad Wall of Fame är så är det. Det finns, när man bygger sin egna basen så kan man göra skyltar. Och där brukar jag göra en Wall of Fame med de som ger bra kommentarer på serien under videosarna då. Eller om jag får något namnförslag till en slags ubåt som jag gör. Eller något annat form av fordon. Så brukar den komma upp på Wall of Fame. Så den kommer komma. Men den kommer ju såklart så fort vi har byggt vårt egna ställe. För jag tror inte vi kan inreda den där så mycket. Jag kan bara stå där inne. Jag kan fast inte ens lägga mig ner och sova i den där. Jag måste få lite mer space va. Jag behöver space. Fan, skulle jag gjort ett till batteri? Nej, jag tror det här håller. Måste bara stänga av lampan lite. Så den där är bara farliga. De där röda små där är bara farliga om jag attackerar den stora hoopfischen. Loop hoop, titan hoop. Okej. Det här känns läskigt nu. Nu känns det som att vi är inne på farliga territorium. And I don't enjoy it. What the crap. Okej. Emergency supply cache. Jag hoppas att vi hittar en habitat builder i den här. Är det någon farlig fisk här någonstans? Okej, okay, okej. Okay. What do we have here? Databox. High capacity oxygen tank. Oh, nice. Vad är allt? What the crap is this? Precursor technology. Oh. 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 Det där känns som ett ställe som vi vill utforska. Men jag känner att jag gärna skulle vilja vara safe i en... Whatchamacallit? 30 seconds. Åh jävlar, vi måste upp till ytan. Jag skulle vilja vara safe i en... Vad fan heter de? Seamoth? Först, innan jag går ner på djupa ställen. Vad fan, du kommer ju inte kunna ha en Cyclops här heller. Kommer jag tänka på. Det är alldeles för grunt på alla ställen. Det kommer ner is. Kommer man få något annat slags fordon istället för en Cyclops då? Kommer du få något annat slags fordon än Seamoth? Så många frågor, så lite svar. När fasen ska jag få en habitat builder förresten? Det måste finnas fler fragments som jag ännu inte har hittat här någonstans. Men då vill jag ju göra den där high capacity oxygen tank. Vad krävs för att göra den? High capacity standard, glass, titanium, silver ore. Silver ore. Var hittar vi silver ore? Vi måste ner lite djupare i några grottor är det vi måste göra. Vi behöver mer glass. Så det kan vi göra. Åh, den här låten är min favorit i Subnautica. De spelar på typ en sån här stor metallplatta. Dun, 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 dun. Okej, så vi gör oss ner i en grotta. Vi måste skaffa mer batterier. För där behöver vi koppar och den där... vad den nu hette? Rubber-grejen. Jag kallar den för rubber hela tiden för jag tänker att den heter rubber. Men den kanske heter något helt annat. Vi ska kolla så jag inte säger fel så ni inte skriver i kommentarerna hela tiden vad det är jag håller på med som är fel. Här, battery. Ribbon plant, inte rubber plant, ribbon. Ribbon plant, här, de här. De behöver vi. Kan skanna dem kanske med. Det gäller att skanna allting för då kan man lära sig nya saker som man kan konstruera. Silver och guld och alla sådana ädla metaller.
gömmer sig ju djupare ner. Man kan inte hålla på och skrapa ytan här när man ska leta efter de metallerna. Som ni vet, så vi måste gå ner lite djupare. Jag skulle bara se om vi kunde göra batterier, ja. Nu, kära vänner, och sådana som jag inte känner, ska vi försöka hitta en grotta någonstans. Så att vi kan komma lite djupare ner. Hitta andra sorters metaller. Förhoppningsvis lite silver ore. Var är vi nu? Var är vi nu? Oh, jag är spänd på att se lite andra djur också. Vad finns det? Jag såg en skugga, jag blev skitnödig. Oh my god. Jag hoppas bara att vi inte träffar på några Bengt också. Jag vore jätteglad om de har plockat ur Bengt ur Subnautica Below Zero. Would be very many very nice to me. En vild gissning från Martin Boom är ju att det kanske finns vid Emergency Supply Cache. Eftersom att spelet vill att vi ska ta oss dit. Och för att progressa så måste vi åka dit. För det var ju faktiskt en liten väg ner där med. Men det är oroväckande att det inte finns något ställe att dyka upp och hämta luft där. Eller har jag fel? Har jag rätt eller har jag fel? Okej, det fanns visst så att man kunde dyka upp här. Men nu har vi ju varit här. Kan jag scanna den här? Nej, kan jag scanna den här? Nej, kan jag scanna den här? Nej. Jag har tagit allt här, okej. Okay. Bara kolla så vi tog allt. Så åker upp till ytan en gång och sen så simmar vi ner i det här hålet som vi har där. Jag gissar ju på att eftersom att det är den där strukturen där så kan det ju vara här nere, längst ner i djupet. Som den där alien-grejen är också. Om vi har tur. Okej, här. Gold outcrop. Oh, nice! Vi hittade guld. Men det är silver vi behöver också. Det här behöver vi scanna. Bloodroot. Oh, nej! Inte så här Blood Forest eller vad fan det hette. Inte redo för Blood Forest-grejen. What the hell? Vi är nere här. Vad är du? Ställ inte till. Generic bowl. Okej. Ge mig mera guld eller... Gold outcrop, ge mig titanium. Vad är det? Silver? Silver ore! We got that silver ore. We got that silver ore. Jag får panik varje gång jag hör det där. Blup, blup. 30 seconds remaining to death. Men nej, jag vill inte dö. I don't want to die yet. Don't want to die today. Så, luft. Luft. I mina lungor, ner och hämta mer. När vi ändå är här så kan vi väl fylla upp lite med silver, guld och liknande. Guld. Quartz. Hur mycket space har vi nu? Vi har ganska mycket space kvar. Jag såg nog mer här. Där. Titanium. Varför får jag titanium i en gold outcrop? På grej. Bah. Jag vill inte ha titanium mer just nu. Jag vill inte ha titanium. Ge mig guld eller silver. Inte titanium. Hur djupt vågar jag simma här egentligen? Inte för djupt. Oh, what the crap. Okej. Nu är vi här, ja. 30 seconds. Bajs. Bajs, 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 bajs. Måste tillbaka upp. Måste tillbaka upp. Oh, wait. Den här ska vi ta också. Det hinner vi. Så. Fan, det var långt ner här. Men jag fattar inte hur fasen... Här kommer det bli problem. Om vi kommer ha en Seamoth så kommer det vara problem där. För de där jävla rötterna kommer ju blockera vägen. Så frågan är om man får något annat fordon som kan typ slicea igenom de där rötterna eller någonting. That would be very, very many nice. Jag ska ta en runda ner här till för att se om vi kan hitta något nytt, något spännande, någonting helt magiskt. Ja, här hade vi någonting. Fan, jag vill inte ha titanium. I don't like titanium right now at the moment that we are in the moment. Gold, thank you. Vad är det här då? Kan jag scanna den? Är den här farlig? Scanning. Oh, oxygen plant. Whack in the crack. What? Så det finns oxygen plants. I like that. What the fuck var det där? Spinnerfish. Jag plockade upp någonting ut när jag såg att jag plockade upp det. Frågan är hur långt vågar simma in här nu dock. Jag måste hitta en till sån där oxygen plant.
Nej, nu simmar vi tillbaka. Fan, jag skulle använt Pathfindern. Okej, vi kom härifrån. Simma tillbaka, vi måste hinna ut med. Okej, vad kan jag ta, plocka den här? Kan jag plocka här? Nej, kan jag inte plocka nu. Okej. Simma, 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 simma. Okej, men det är bra information. Att det finns såna liksom växter som kan replenish your oxygen. I like that. Jag gillar när man kan andas under vattnet på ett bra sätt, ja. Okej, vi använder den här Pathfindern här alldeles strax. Jag vill bara åka, okej, så jag sa att jag skulle åka ner en gång till, men nu åker vi ner ytterligare en gång till, för jag vill bara kolla lite snabbt vad som är ner till höger. Sen åker vi tillbaka till basen och kollar om vi kan göra någonting med Silver Ore och allt annat. Vi kanske fick lite nya såna. Okej, den där har replenishat nu, bra. Nu gör vi en path. Kolla läget. Här har vi någonting spännande här. Oj, Silver Ore. Plockar den inte. God damn it. Ge mig. Okej. Okay. Är det här en dead end eller? 30 seconds. Åh. Oh. Okej. Okay. Tillbaka via nodesen. Plocka på lite luft här. Vad har vi djupare ner då? Här. 100 meters. Oh. Ah, shit. Så här försvinner luften ännu snabbare. Okej. Okay. Ah, okej, okay, inte bra. Jag måste cleara mina nodes också. All right, jag tror jag har sett nog här. Så vi drar tillbaka. Vi får återkomma hit när vi är lite mer uppgraderade, för att vi kan inte simma ner på under 100 meters djup utan att ha lite bättre andningsmöjligheter. Singing in a smoking room. Smell of wine and sweet perfume. Okej, okay, nu ska vi se. Har vi något nytt vi kan konstruera? Nej, inga nya tools. Whack a crack. Frågan är om den vill att vi ska göra repair tool. Men då behöver vi crystalline sulfur. Och det får man från de här jäkla sprängfiskarna. Jag vill göra det där. Computer ship. För den tror jag att vi kommer behöva. Men då behöver vi hitta table coral sample. Where the fuck do we find that? Det känns som att de borde checka in med mig lite mer. Det känns som att de borde vara mer liksom oroliga för min hälsa och om jag lever eller inte uppe på den där space stationen. Mår du bra? Jag vet att du är ensam med massa alien fiskar i vattnet, men vi kollar bara liksom en gång om dagen om du mår bra. Helvete. Vad arg jag blir. Helvete. Var fan är table coral? Är jag blind? Det här är väl inte table coral? Jag försökte ju här liksom. This does not work. Oh, what do we have here? More precursor technology. Oh, vi måste scanna 50 sådana. Det märkte jag inte ens första gången vi scannade den där. Oh. Så 50 stycken precursor technology. Är det där table coral? Det där jag ser där. Hello. What the crap is this? No. Ingenting. Vad fan är table coral? Oh. En till sån här. Jag har simmat ganska långt nu, känns det som. Och fortfarande inte hittat någon table coral. Är det Martin Boom som är... Wow! Hello! Oh no. Du känns inte som en trevlig typ. Så jag håller mig undan från dig. I do not wish to die. Inte to die i alla fall. Oh! What the fuck var det där som lät? Oh, no, I don't know where I am. Wow. Ha. Oh nej, ska det verkligen börja nu med alla onda människor som är fiskar? Okej. Okay. Jag vill inte dö. I hate it. Alltså det är ju, egentligen så är ju, alltså att vara fast under vatten med stora läskiga fiskar är en av mina största rädslor i livet.
om ni inte visste det redan. Och att liksom bara simma och sen inte kunna se vad som är under sig. Att det är så mörkt under dina fötter så du inte vet vad som väntar sig nere i djupet. No thank you. Och ändå så spelar jag det här spelet för jag tycker att det här spelet är fantastiskt roligt och fint och spännande och läskigt och kul och spännande. What is wrong with me? Oh, ribbon grey. Rubber ribbon grey. I have inventory full. Scheisse. Scheisse bananas. Scheisse banana crackers. Ja, oh, men varför? Alltså, hur svårt ska det vara att hitta table coral? Jag tror Martin Bum är dum i huvudet. Och alla har skrivit i kommentarerna. Hello, Martin Bum. Du är dum i huvudet. Table coral hittar du ju där, jätteenkelt. But I can't see it, okay? I am blinded. Redwort. What the crap? Jag tror att jag ska göra en waterproof locker här. Vi får lite mer plats. Jag brukar inte gilla att göra de här waterproof locker för att de ger inte super mycket mer plats. Men just nu så har jag så jäkla många grejer så jag måste bara av mig lite. Det där var inte så man gjorde. Jag slängde ut allting utanför lockern istället för in i den. Kan jag få open storage? Tack. Sen switch container. Så. In med allt det här så vi har plats för mer grejer. Goddammit, hade vi fullt här inne också nu? Yes, här har vi fullt. Vi kan switch container och slänga in det här istället. Så. Oj, nu var det någon som körde in i våran våran escape pod här tror jag. Var det den här pingvinen? Vad fan gör ni pingviner? Wait, what? Vad var det som jag såg pick up? Ja, det kanske var en av dem där. Men hallå, på riktigt nu. Var fan är table coral sample? Det är mitt största mål nu att hitta table coral sample. Oh. What the fuck? Det är världens storm på gång här nu. Jag fattar ingenting. Oh, jag höll på. Oh, jävlar vad rädd jag blev bara för att jag dök ner med huvudet under vattnet. Oh, varför är så många döda här? Dör ni av elektriciteten eller? Mm, I don't know. Alltså jag har verkligen problem med att hitta table coral. Min enda lead som jag har nu på vart table coral kan vara någonstans är borta vid supply cachen. Så att jag får väl simma bort dit och se om jag hittar någon table coral där. Men det som förvirrar mig är att det fanns jättemycket table coral precis i början i andra Subnautica, i första Subnautica. Så var table coral precis utanför din escape pod. Det var liksom ett av de vanligaste grejerna som fanns. Och nu kan jag inte se det någonstans. Trots att jag ser saker som ser ut som table coral. Men så är de inte där. Wait, it makes me confused in my head. Oh, propulsion cannon fragment. Whack, crack. Oh, I can take that. Yes, please. Jag har fortfarande inte hittat habitat builder dock. Är det här också propulsion cannon fragment? Sea glide fragment. Fan, jag vill ha propulsion cannon fragment. I want to find the stuff that we have with the things. Okej, okay, jag är tillbaka i basen nu. Jag har inte haft någon lycka med att hitta någon jävla table coral. Men jag kan ha en teori på vart det kan vara någonstans. Men innan vi börjar kolla på det så skulle jag vilja testa att eftersom att vi hade ganska mycket silver så vill jag testa att göra den här computer chip grejen eller wiring kit grejen och se om det bidrar till att vi kan göra någonting annat. Nej, det gjorde det inte. Okej, okay, så vi måste göra computer chip. Behöver table coral sample. Men whack crack alltså. Och den här repair tool. Vi har ingenting som jag sett nu som vi måste reparera än. Men vi kommer säkert behöva göra det i framtiden. Och för att få crystalline sulfur så måste vi hitta de här jävla sprängfiskarna. Och det har jag inte sett en enda av heller. Jag börjar bli lite orolig för att jag inte kommer hitta allting. Så vi måste göra mer batterier. För att nu har jag använt ganska mycket av batteriet som är till den här jäkla... Seaglide grej sak fräschulahett grejen. I don't know alltså. Min teori, just det, min teori på vart det kan vara någonstans är eftersom att spelet sa hej, det här vid Twisty Bridges eller vad fan det var. Gain reward for precursor technology. Ja, just det, håller vi på med Altera här. Vad var det du sa? Här, Sanctuary Zero. Operating organic bridges. Hon sa ju någonting om några bridges, ja. Och frågan är om det inte är vid de här broarna, twisty bridges eller vad fan man ska kalla det. Att det är där det är. De här. Jag menar, jag ska följa efter de här broarna, se vart de går någonstans. Så om jag kan hitta någonting. Ja, där tog den bron slut.
För att det här, jag hade, min första tanke var att det här var Table Coral som man fick Table Coral sample ifrån. Men det var ju fel tänkt, mitt dumhuvud. Så det är väl längre bort då, antar jag. Oh, här har vi en grotta. Dit vill jag inte gå ner just nu. Jag vill hitta Table Coral sample för att jag vill börja bygga på mitt habitat, och det är snart. Inte sen, snart. För att jag vill börja bygga på en bas så att jag kan liksom utveckla mig själv. Jag vill göra ett fordon snart med. Och jag vill göra min Wall of Fame. Är det för mycket begärt i det här spelet? Tydligen så är det det. Vad fan är de här jävla broarna då? Det som gör mig nervös var att vid de här broarna så var det den där läskiga hajliknande saken sist. Det här ser inte ut som att den har någonting. Är det där Table Coral? Där nere? Du Det såg ju bara ut som de här vanliga Table Coral. Eller alltså de här som jag trodde var Table Coral. Det såg inte ut som några speciella coral. Vi måste hitta koraller liksom. Det här är bara några jävla broar. För det kan ju inte vara det här. Det här är ju samma som är där uppe på ytan. Vad är det där? Oh, är det där Table Coral? Yes! We did find it eventually! Tog bara 3 år. Ge mig den. Table Coral sample. Nice. Nu har vi lite Table Coral sample. Vi samlar lite till. För att... jag vill ogärna åka tillbaka hit om det är såna farliga djur här i närheten. Jag gissar på att de är farliga när de har såna här sylvassa tänder som de har. Oh, vad är det där? Det är en sån sprängfiskgrej! Det är, såg ni den? Ja, jag såg den. Frågan är om ni såg den. Jag måste upp till ytan. Jag har fastnat. Upp till ytan, rakt upp. Och sen så åker vi rakt ner. Och så ska vi få tag på lite sån här crystalline sulfur. Så. Och sen ner. Don't kill me, I will kill you if you die. Okej, den där ska vi lura ut nu. Kom hit då. Och du är på jakt för mig. Jag sticker iväg. Yes. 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 You tried to kill me but you could not. Och sen går man hit så får man crystalline sulfur. Kom inte ihåg om vi behövde mer än en crystalline sulfur dock. Men whack a crack. Hade vi något mer sån table coral som jag kan sno? Någonstans? No. Not really. Passa på mig. Passa mig för de farliga hajarna. Eller vad det är. Vad det... Ja, jag hittar en replenish-grej. Så det är lugnt. Wow! Det var du, ja! Nej! Okej, du sprängdes någonstans. Bra. Okej, bra. Då hittade vi en till som crystalline sulfur-grej. Nice. Give it to me. Give it to me. Det där är något annat djur också som jag helst inte simmar nära. Okej, vi beger oss hemåt. Vi beger oss hemåt. Ser om vi kan göra någon jävla habitat builder för en gångs skull. Oh my god, det har tagit hela avsnittet att hitta den här jävla table coral grejen än så länge. It's too much work to find. Vi tar lite koppar. 2 stycken tror jag behövs. Så gör vi en copper wire. Och sen så borde vi kunna göra... just det, man kan hålla inne shift med. När man gör saker så försvinner man inte ut ur menyn. Nu hoppas jag att när jag gör den här computership så kommer jag lära mig i mitt huvud att just det, jag kan göra en habitat builder också. Snälla, snälla, snälla. Nähä! Vad är det jag saknar för att göra en habitat builder då? Oh, jävlar, nu är det någonting utanför. Okej. Okay. I don't like this. Okej, så nu har vi alltså en... vi har ett wiring kit och vi har ett computership, men vi vet inte vad vi ska göra med dem. Hur fan ska jag göra en habitat builder då? Det måste finnas något fragment någonstans. Jag måste ut på fragmentjakt. Det är det vi måste göra. Vi hittar väl habitat builder som ett fragment någonstans. Var någonstans, det vet jag inte. Men här har vi 3 stycken såna här jävla gravitation-grejer fragment. Så den har jag väl redan så jag kan bygga. Så den behöver jag inte ens scanna. För om jag scannar den får jag bara massor mer titanium. Och titanium har vi redan 1 miljard av. Den här är lite lurig. För att vi har ju fortfarande propulsion cannon fragments kvar att hitta. Och seagliden och den är lite lika.
Så på avstånd så kan det vara liksom svårt att avgöra om det är Sea Glide eller Propulsion Cannon som man ser. Hmm. Jag önskar att jag hade mer luft också. I don't like this. I don't like it. Jag gillar inte att det måste upp till ytan så jävla ofta. What is this? LED? What the fuck? Är vi vid LED nu? Ah! Oh! Don't like you. Wouldn't want to be near you. Fuck. Oh, I know. I don't wanna die. Blablabla. Fisk också. De där fula fiskarna vill jag inte komma nära. Jag ser ju på dem att de är ju inte snälla. They want me bad and dead. They want to kill me and I don't want to die. They want to kill me and I don't want to die. Oh no, don't kill me, please. I don't want to die. Oh, what the crap? Ser ni den där nere eller? Vad är du? Är du arg på mig? I hope not. Kan jag skanna dig? Rock puncher. Oh my god, vilken jävla krabbäckel. Jag är på jakt efter fragments. Men jag har problem alltså. Jag hittar fan inga... Ah! Det var bara en creepvine. Jag hittar bara den här jävla grav trap som fragment. Inget annat. Är det meningen att jag ska göra den grav trappen för att lära mig någonting eller? Kan det vara en grej? Jag vill bara kolla vad den här var. Indigenous life form, fauna, rock puncher. Void of redirect with food. Attracted to glow larva I found in a hardened shade. Knows to attack larger creatures with which threaten its territory. Okay, heavily armed. Vad står det? Heavily armored. Vulnerable only to Leviathan class predators. Oh my god, det betyder att det finns Leviathans här med. I don't like the Leviathans. De är taskiga. De är läskiga som fan också. Alltså jag har kollat. Det känns som att jag har kollat överallt. För jag kan inte gå hur långt ner som helst. Så att vad fan? Oh, det brukar inte vara så mycket fragments i grott. Om jag minns... Okej, jag kan ha fel. What the fuck är det här? What the... I cannot scan this! Why can't I scan that? Varför? Det ligger ju ett laser cutter fragment där borta med. Varför kan jag inte scanna den för? En av tre. Jag har ju en till här. Why can't I scan that? I wanna scan! Okej, så jag har ju fel om att det inte är så mycket såna i grottor då. Ta tillbaka det jag sa. Men alltså jag har så problem. Det känns typ som att det har buggat eller någonting. För att så svårt ska det väl inte vara att få habitat builder. Det är ju typ en av de första sakerna du ska göra. Och bygga ett habitat i vanliga Subnautica. Så varför skulle det vara så himla annorlunda i Subnautica Below Zero? I don't know. Jag är lite nervös för att den där rock puncher ska gå omkring här någonstans. Och vilja döda mig också. Vill ju vara i caves, sa den ju. Åh, laser cutter fragment. Gött. Nu har vi den. Så habitat bilden ligger som fragment någonstans. Kanske, förhoppningsvis, kan vi hitta den också någonstans. Visst, det är jättebra att ha laser cutter fragment och det, men jag behöver verkligen habitat builder för att kunna få plats med mer saker. Det kan ju inte vara så att de inte har implementerat den, eller? 100 meters, där ska vi inte gå. Eller det är klart det kan vara så. Men det känns svårt att kunna göra mycket i det här spelet som det är just nu då om man inte kan göra habitat. Och spara alla dina items någonstans. Okej, då har vi en laser cutter. Så det, vad är det där då? Är det också laser cutter fragment, eller? Stasis rifle. Okej, den hittar vi innan habitat builder också tydligen. Whack a crack. Två stycken bara för den. Ja, jag vet att det bara är 40 seconds. Jag behöver LED. Alltså, det makade ju sens i vanliga Subnautica att man var tvungen att hitta fragments. Men nu om jag har kontakt med dem på liksom rymdstationen, då kan väl de lika gärna bara skicka blueprints till det. Eller? Är jag konstig som tänker så? De skulle bara kunna säga, okej, här, det här är det här du behöver för att göra en habitat builder. Nej, de vill att jag ska simma omkring
och leta efter bitar av en habitat builder som jag inte har någon aning om hur de kom dit. Och jag menar, om vi kunde bygga den där habitaten som vi var vid, som blev, alltså i början av spelet, som blev förstörd, då har vi glömt den kunskapen om hur vi bygger den. Eller? Jag fattar inte riktigt. Var det där propulsion cannon fragment? Det där kan vara ett propulsion. Yes, det är propulsion cannon fragment. Okej, bra. Äntligen någonting bra. Okej, propulsion cannon. Men var fan är habitat bildern? Nu regnar det med. Tack för det. Okej, vi är tillbaka vid basen i alla fall. Vi har ju så att vi kan få göra propulsion cannon och laser cutter. Och jag antar att de behöver ganska så bra saker för att kunna byggas överhuvudtaget. Ja, vi behöver diamond, det har vi ingenting av, aldrig sett. Propulsion cannon kan vi göra. Warps gravity to pull and push objects. Den kan vi faktiskt göra för vi har ett wiring kit. Här. Propulsion cannon. Okej. Och där gav oss ingen lycka. Stasis rifle har vi inte alla till. Just vi måste hitta stasis rifle fragments också. Men alltså hur svårt ska det vara att hitta ett jäkla habitat builder fragment? Jag fattar inte. All right, nu har jag letat så otroligt jäkla länge efter någon form utav jävla blueprint till den där fan, nu har jag tänkt fel här. Till habitat builder. Och jag hittar inte. Det går inte att hitta. Så jag har dragit en slutsats här nu att okej, man kanske får den sen. Det är det som makar mest sens. Att man skulle få den av sin syster som är uppe i den jävla rymdstationen. Så vi måste följa storyn. Men det kändes som att när jag kom hit att den här bara skulle försvinna. När jag plockat upp den där och så skulle plingplong långkalsong ringa sen. Men sen så var det ju, och så såg man ju det här hålet här och tänkte okej, då måste jag gå ner och kolla vad som är där i. Och det har jag gjort och det finns ingenting vettigt där nere så vitt jag kan se. Mer än guld och silver och allt det där. Men sen har vi ju även de här isgrottorna eller vad man ska kalla. Och jag chansar på att det måste finnas någonting här inne. Som vi kan liksom använda oss utav. Och så här vill jag typ att det ska vara. Jag vet inte, en till sån här supply cache eller någonting. Jag vet inte. Men jag antar att vi får åka hitåt. För att det känns inte rimligt att jag först och främst skulle hitta en laser cutter innan jag hittar en habitat builder. Där är det någonting som är skevt, tycker jag. Ah, fuck! Oh, den där jävla grejen alltså. Den förstör för mig. Okej, så jag går den här vägen och ser om jag kan hitta någonting. Jag vill inte gå ner där för att alltså, jag kan ju inte simma hur djupt som helst. Om jag hade haft en sån här, om jag hade haft någonting som gjorde så att jag kunde andas mer effektivt när jag kommer ner mycket djupare, så hade jag kunnat simma ner och leta efter den här alien-grejen. Men det, jag kommer aldrig hinna det nu för då dör jag i såna fall. Men det här känns inte heller rätt alltså. Vad fan ska jag göra här? Wait. What? Vänta nu här. Jag simmade in hit. Vände mig om. Och helt plötsligt har vi en till signal. What the fuck? Jag är inne i timme 2. Hade jag bara simmat 10 meter längre när jag var inne i halvtimme nummer 1. Så hade, och sen då hade den där spånat där borta alltså. Det måste ju vara en bugg va? Den där borde jag kommit tidigare. Jag skulle inte bara irrat omkring i 2 timmar utan att höra någonting från min syster. Och sen bara slumpmässigt simma in på något ställe. Vända mig om och se den där supply droppen. Utan att ens höra någonting från systern att hej, vi ger dig en till supply drop. Ja, nu är jag lite orolig här vad det är som händer i det här spelet va? Jag har ingen aning om vad det här är just nu. Så, vänta, hur fan funkar det där? Eller visa, nej vänta nu. Eller visar den där bara vart min podd är? För den är ju precis där. För jag ser inte min escape podd som signal längre. Eller är det bara min escape podd som den visar? Då kommer jag fan gråta alltså. För att jag ser ju inte den längre. Fast nej, den är inte exakt där. Eller? Jo, det är den. Varför har den bytt
symbol på min escape. Eller va? Var är jag nu? Okej, så den har alltså bytt symbol nu för den där. Okej, det var ju inte alls förvirrande att de bytte symbolen mitt i allting. Va? All right. Men det, som, alltså, det är någonting här borta som har hänt. Är det en bugg att jag inte får höra mer av storyn? För vi måste komma vidare i storyn. Jag vill ju veta vad fan jag ska göra. Kan jag gå tillbaka till Research Center? Är det där de vill att jag ska göra? Trots att de sa att jag inte skulle göra det. Jag kommer inte ens ihåg exakt vart var vi kom ifrån. Hej allihopa, everybody. Och välkomna tillbaka. Jag kom på en sak. Jag har spenderat väldigt lång tid nu på det här avsnittet. Alldeles för lång tid. Och jag tror att jag kan ha hittat en lösning här. Först och främst, jag förstår att ni måste ha skrikit på mig i kommentarerna, för kolla på det här. Jag har ju bara standard tank fortfarande. Jag gjorde ju så jag skulle kunna uppgradera min tank. Här, vi hade ju för fan high capacity, den ska vi ju göra. Jag glömde bort det. Fy fan, Martin Boom. Okej, glas, titanium. Vad var det mer vi behövde för att göra den? Så vi kan ju andas hur länge som helst om vi har den. Inte hur länge som helst, men mycket, mycket längre än vad vi gör. Och silver ore ska vi ha också. Där, och sen så tar vi av oss den här. Tack. Och nu, alltså herregud, hur kan jag vara så trög? High capacity oxygen tank. Tack så mycket. Okej, okay, så då har vi den. Har vi 135 sekunder istället på oss. Oj, jag har en dead pengling på mig. Det var inte meningen. Okej, okay. Och sen så jag måste bara fokusera här på vad fasen det är som står. Det vi har, vi hade ju någonting här. Alien data, precursor bounty. Gain rewards for precursor technology. Det måste ju betyda att när jag söker liksom, när jag skannar saker som är från precursors, så får jag någonting. För de uppe i den här jävla rymdstationen som inte vill hjälpa mig behöver liksom information. Sen det är det här alltså. Twist the bridges, an area dense with macrophora reaching 100-300 meters in depth. Alltså det borde vi kunna simma ner till under 100 meter om vi har 135 sekunder på oss att andas. Jag har ju haft så lite tid på mig att andas. Så jag antar att det är dit vi måste ta oss. Alltså, om jag hade vetat att jag inte hade tagit den här jävla... Åh, vad trött jag blir på mig själv. Hej, alltså jag förstår om ni är irriterade på mig nu i kommentarerna. Om att, Martin Boom, varför har du inte uppgraderat din syretank så att du kan andas mycket längre än vad du redan gör? Så att du kan vara mycket bättre på att andas än... Åh, jag förstår att ni är irriterade på mig. Jag är så irriterad på mig. Jag hade kunnat göra det här för en timme sen. Två timmar sen snart. Men nej, nej. Jag var fullt fokuserad på att jag ska leta efter fragments till en habitat builder. Inte göra det som storyn säger åt mig att göra. Och så glömmer jag bort att uppgradera saker och ting. Det är mitt fel. Jag tar på mig det. Ni kunde inte veta. Så... Holy macaroni cheese, doodle, waskadoodle, snapple, crackle. Okej, okay, och sen så vi har cooked hoopfish. Vi måste ha lite mat och grejer med oss, va? Vi måste få upp våran hälsa och vad det nu är. Så vi äter lite mat, vi dricker lite vatten. Så där, vi hade behövt ta mer vatten egentligen. Okej, okay, nu jävlar. Den här, jag placerade den alldeles för nära. Okej, okay, supply cache är här. Var exakt ska jag ner någonstans för att hitta den här jävla basen då? Eller facilityn, alien facility grejen. För det är ju det vi ska göra. Jag förstår ju det nu. Att vi ska ju hitta den där. Så den är vid Twisty Bridges. Typ 100-300 meter. Och det kan bli farligt. Men alltså det här. Här någonstans. Känns rimligt. Det känns som att det kommer att vara där den här jäkla fisken är som är taskig mot mig. Okej. Okay. Var är Twisty Bridges? Okay, det här känns twisty. Det känns bridges. Det känns som att det är Twisty Bridges. Jag måste upp och ta lite luft. Och sen bara, ja, här, här. Här är det ju. Här ser vi att det är Twisty Bridges. För här är en massa Twisty Bridges. De andra är ju bara lite twisty och inte så mycket bridges. Men här ska vi ner. Nu jävlar, nu bara satsar jag fullfräst. Vänta nu här. Vi får inte glömma bort
Sparinbum. Sparinbum måste spara innan innan Sparinbum går på någon livsfarlig upptäcksfärd. Så ner här, här har vi Twisty Bridges, så det heter duga. Vad har vi här då? Här kan vi fylla på med lite luft om vi skulle behöva. Mm. Jag vet. Åh, här har vi en sån här. Här har jag faktiskt inte varit förut. Och det är ett bra tecken, för ställen som jag inte har varit på är ställen som jag måste gå till nu. Åh, oh, jävlar. Precursor Bounty. Vad stod det på den då? Okej, okay, ingenting vettigt. Ingenting som makar någon sens. Åh, oh, jag gillar inte ju. Ah! Åh, oh, nej, en sån! Oh, jag vet inte ens om de är superfarliga än, för att det är ingen som har attackerat mig ännu. Men jag tänker inte stanna här för att ta reda på. Åh, oh, nej. Tack. Okej. Okay. Åh, oh, vad fan är jag nu? Åh, oh, det här känns väldigt Twisty Bridges. Åh, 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 åh. Wow, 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 wow. Vad är det här? Holy macaroni cheese, doodle, where's the rule stamp and crackle? Och så fanns det ingenting att hämta där. God damn it. Oh, what is that? What is it that I see over here? Vi är snart ner på 200. What? Ah! Ja, här såg jag någonting. Don't spräng mig. Okej, okay, jag vill skanna den här. Oh shit, vi kommer förlora massa luft här. Jag måste skanna den här. Jag måste hitta luft och det snarast. Small alien structures. Okej, okay, jag följer väl efter här och hoppas på att det kommer någon så här luftbubbla snart. Ge mig luft bubbles. Please give me a luft bubble. Jag hinner inte skanna de här. Jag måste följa efter och hoppas på att jag hittar någon luftbubbla någonstans. 55 sekunder kvar. Och det... Oh! Oh! Ja! Yes! I did it! Holy shit! Oh! Och en luftficka är det här med. Oh my god. Här är jag. Oh my god. Och hit in ska vi gå i nästa avsnitt. För nu har jag suttit här i som sagt 2 timmar eller någonting. Spelat in vid 3 olika tillfällen nu för att jag var tvungen att ta paus. För jag blev så förbannad på att jag inte hittade olika fragments. Men nu har vi gjort lite progress i alla fall. Då ska vi se vart det här leder någonstans i nästa avsnitt. Men det var tyvärr alltid som vi hade för Subnautica Below Zero idag. Om du gillar Subnautica Below Zero och vill se mer, glöm då inte som vanligt att slå på den där gilla knappen. Prenumerera om du inte redan gjort det. Så hörs vi nästa video. Ha det så bra och hej då! Oj, jag är hungrig nu. Det är dags att äta mat. Alltså jag måste äta mat för att... Aj, jag har inte ätit mat och jag är hungrig.